Oh, keep trying, keep on, keeping on. Innan så hörde vi Busy Doing Nothing med Ace Wilder, och innan det som, efter det så hörde vi My Silver Lining med First Aid Kit. Morgonpasset i Petre, David Ho. First Aid Kit. Oh. Vad tänkte du säga? Vad tänkte du säga? Nej, jag skulle säga nej. David Hanna och Nor skulle jag säga. Men det blir, om man tänker snabbt och har lite dyslexi, hor. Så blir det hor. David och hor. Det var inte det jag skulle säga. Nej. David Hanna och Nor. Shit vad det lät som en subtil härskarteknik, vilket inte var överhuvudtaget. Nej, det var bara en vanlig jävla felsägning. Det var det. Kan ni köpa det? Ja, det är absolut. Bra. Nor så skeptisk. Snacka om rädd att säga. Ja, men det är klart. Nej, men gulligt på något sätt. Är det det? Ja. Men är gulligt attraktivt? Det är gulligt och sexigt, är det. Jag det, blir det, men... fruktansvärt... Ja... Att den här, jag vill ha dig känslan. Det är det som händer när du säger fel. Jag älskar det. När han säger fel. Ja, även när du sa first aid kit, heter det ju. Du sa first aid kit. Jaha, ja. Ja. Okej. Okay. Och den fastnade ändå. Du tänkte, jag säger ingenting nu. Men nu är det tillfälle att rätta till det. Ja. Jag håller med dig. När vi ändå snackar om att du säger fel ibland. Ja, det är sant. Det är sant. Det är ju på ämnet. Ahmed Berhan kommer hit. Ja. Om en halvtimme. Förhoppningsvis. Ah, det är ju tidigt och lördag. Nej, men det är tidigt och lördag. Vad menar ni? Kan det vara att han inte dyker upp? Nej, men jag kan tänka mig att om det har blivit en blöt kväll igår, så kan det vara svårt att vara precis i tid. Kanske kan prova att ringa honom. Inte just bara, ja, vi kanske ska testa att ringa honom. Och sen så vadå? Jag behöver inte hymla med det. Han är inte den som ofta kommer i tid. Nej, det jag var ute efter. Ja. För jag menar, jag kan ha en blöt kväll. Jag kommer ändå i tid, alltså, ja. För att det är mitt jobb. Ja, precis. Mm. Nej, men jag känner ju Ahmed lite privat också, vilket vi alla gör. Och både han och jag är väl inte så bra att komma i tid. Det är därför jag säger det. Men vad glad man blir när han väl kommer. Ja. Mycket glad. Det är det där när man liksom, man känner sig lite osäker, kommer han inte, och så bara och så dyker han upp med sina stora runda ögon och det är långt hår och glad och sen bara chilla liksom. Var inte sur lite chill, men nu tror jag att ni kan bli sura. För det här är någonting, ja, men så här, jag hittade en artikel som är något så fruktansvärt. Det kan vara det värsta brottet man kan göra. Are you ready to rumble, eller? Har man dödat ett barn? Eller en cocker spaniel? Alltså, det är något i den stilen. Det är något i den stilen. Barnen skulle sälja... Nu läser jag då ifrån artikeln. Mm. Barnen skulle sälja majblommor. Men blev istället bestulna av en äldre man iklädd Michael Jackson-hatt. Oj, vad fel. Michael Jackson-hatt, förlåt. Man får inte stjäla från barn och inte majblommor. Går inte, går inte vinsten till barn? Jo, alla barn som har det samma. Så, va? Vänta, är det det majblommor är? Jag vet faktiskt inte vad majblommepengarna går till. Det går till andra barn som har det sämre. Ja, okej. Okay. Vad var det här för ondskefull vuxen? Ja, det står så här. Det här har hänt i Sandviken då. Och då står det: den 10-åriga flickan var tillsammans med 2 kamrater ute och sålde majblommor. Då en man i 50-årsåldern kom fram till barnen, skriver Arbetarbladet. Hans tanke verkade från början ha varit att köpa en blomma eftersom han sträckte fram en sedel. Men istället så verkade mannen ha ångrat sig och passade på att stjäla 240 kronor som flickan tidigare samlat in. Nej! De 3 barnen började gråta och var ledsna efter stölden och kunde därför inte se vart den misstänkte mannen tog vägen. Det polisen går på är att mannen ska ha luktat alkohol, och därför tror polisen att han eventuellt tagit pengarna och gått direkt till Systembolaget för att handla påfyllning. Ett jävligt fult brott, säger Mikael Hedström, polisens presstalsman till Arbetarbladet, och fortsätter: personen som ger sig på barn och gamla är det vidrigaste som finns. Det är inte en av de vidrigaste grejer man har hört? I relativ nutid. Nej, som jag är... tycker inte det. Nej. Jag tycker att det är ett fruktansvärt brott. Jag tycker det är vidrigt. Men när vi har människor som så här slår ihjäl folk och liksom sticker kniv i barn och sådär. Det är värre för men mig. Men måste vi jämföra sånt? Måste vi jämföra alla Jo, det är klart. Det är mycket värre. Men om vi ska jämföra. Ja. Men absolut. Men är det inte... Det är fruktansvärt vidrigt, är det? Ja, men det är det. Det är också lite... Men det är liksom som, det är såna här brott som begås i Ankeborg. Ja, exakt, då Björnligan. Alltså såna här brott som man bara, nej, men det här låter som liksom Rasmus på luffen brott liksom. Det är inte. Men jag skulle bli, om barnen blev ledsna och började gråta, och han var uppenbarligen dum i huvudet, men alltså vilket roligt brott ändå. Ja, och sen så barnen alltså inte... roligt på det sättet att det är ovanligt. Ja, det är rart, skulle jag kunna säga. Ett rart brott. Ja. Men man är ändå glad att det inte var liksom att han gjorde inbrott med en pistol och hotade barnen och sen öppnade en kassa, utan att det var liksom att... Ja, men
fruktansvärt hemskt. Jag vet inte, hade det varit min egen unge? Ja. Eller jag bara känner, man vill ju hitta den mannen. Ja, bara... nej, men, ja exakt. Men själva gärningen är helt 100% fruktansvärd. Men... sen finns det små axplock ur historien som jag tycker är kul. För att alltså, till exempel, så här, det är ju inom citationstecken, Michael Jackson-hatt. Ja. Alltså då har man ju frågat barnen hur det såg ut. Mm. Och det tycker jag är kul, att man kan se så att, ja det var, han hade Michael Jackson-hatt. Så här, och polisen bara, Michael Jackson-hatt. Luktar som pappa på lördagar. Mm. Ja, exakt. Ja. Och, ja. Och sen så att de grät så mycket så att de kunde inte se vilket håll de sprang åt. Då har man tårfyllda ögon. Fan, jag så vet fint. Inte, ja. Alltså, det är väldigt gulligt. Men och att polisen har blivit så far... det är det jävligaste. Ja, det finns ju vissa sådana grejer när polisen... man kan ju berätta grejer för polisen bara... Ja, sen så tallade han på mig och sen så liksom kastade han en ö... Alltså, så här. Ja. Och de bara... Och så, men det... Du ska få ett journummer här som du kan ringa istället. Precis. Så, ja. Du kan få ett nummer till någon som bryr sig. Ja. Som du, låtsas bryr sig. Numret har ringt, har ingen abonnent. Ja, nej men exakt. Och, men här tog de verkligen ifrån tårna. Det jävligaste. Men alltså hade... Det var varit min unge som var ute och sålde majblommor och kommer hem och berättar att en gubbe som luktar sprit har stulit 240 spänn från dem. Ja. Då skulle jag ge mig ut på stan. Ja. Alltså jag skulle liksom hitta... Ta alla som luktar sprit. Ja. Och muddra dem. Alltså jag känner så här, om min unge kom hem och var ledsen för att någon hade stulit från dem. Alltså jag skulle bli galen. Jag tror inte jag ska ha barn. Jag tror jag kommer bli för arg. Aggressiv. Ja, ingenting är ju säkert nu för tiden. Men jag känner igen det från när någon snodde min lillebrors cykel. Ja. Fy fan vad ledsen jag blev. Alltså ledsen jag blev arg. Alltså den människan, jag tyckte den var ondast i hela världen. Det var inget personligt mot min lillebror. Det var bara, någon annan behöver en liten cykel. Jag tar den här liksom. Ja. Men, och när han står där med sitt krulliga röda hår liksom och tryckt mot rutan och bara gråter med sina små kinesiska ögon. Fy fan, jag klarar inte av det. Nej. Det är vad gjorde du då? Nej, men jag går ut och letar, så jag är inte svin mycket större heller. Nej, men du har en pondus i alla fall. Jag har en pondus, jag är sjukt förbannad. Jag känner att så här, akta jag känner jag liksom. Men jag letar efter cykeln helt enkelt. Om jag hade sett någon med en liten grön cykel så hade jag vetat att det var min lillebrors. Då hade jag sett till att ta tillbaka den. Nej, men min cyklar blev stulna. Jag vet inte vem som snor sådana små cyklar. Är det barn då eller? Jag tror att det är föräldrar. Tror du föräldrar? Ja, eller så är det väl... Ja, eller du tänker att det är en helt vanlig tjuv som bara, jag kan ta en cykel och sälja den till en förälder. Ja. Nej, jag vet inte. Jag hade en liten cykel. När jag var liten så hade jag en liten cykel. Och såklart. Och jag hade inget lås till den. Så, och det stod jippi på den. Och när jag kom hem... Ja, det stod jippi på den. Det var väldigt såhär... Ja. Hade du den när du cyklade förbi de tuffa killarna? Ja, det är klart. Men då var det inte så mycket tuffa killar. Det var det mer... Ja, jag kommer inte ihåg. Det var så länge sedan. Men jag kommer ihåg att jag la den i taggbuskarna. Mm. För att... Alltså, som säkerhetsgrej. Liksom, att jag... Ja men det är så här, ja men det är ju taggbuskar så då kan de inte ta den, men jag kunde ju ta den så att det fanns ingen logik i den då. Men då var den stulen en morgon och då hade jag sånt jävla vrede av att min jippicykel är borta. Så då sprang jag upp, men då var det våfflor så då var det glömt ganska snabbt i och för sig. Okej. Ja. Jag hade också en fälla, alltså vi hade en koja, jag och Jong-ho som han hette, som kom från Nordkorea. Nu har han flytt tillbaka dit, jag vet inte. Flytt tillbaka tror jag inte att han gjorde det. Så hemska svär. Flyttat tillbaka dit, skitsamma, vi var små, både jag och Jong-ho. Så hade vi en koja. Och då liksom täckte vi den med såna här klibbväxter, ni vet. Vadå? Vadå för klibbväxter, såna här vanliga växter som klibbar. Liksom. Jag känner igen det, men ja, vad är det? Ja, men det är en helt vanlig växt som klibbar på. Den klibbar liksom. Men det är jag har aldrig sett en sån växt heller, i Värmland. Det kanske är något skånsk. Klibbväxt? Nej, aldrig talas om. Det dyker inte upp direkt i huvudet. Det men det finns i alla fall någonting som är klibbigt. Ja, det som är väldigt växt. Klibbigt och jobbigt och störigt om man liksom ska ha det på. 72250 om ni vill hjälpa oss med det här. Ja. Det är klart att folk vet vad klibbväxt är. I alla fall, vi täckte liksom ingången. Och det är också så här gulligt barn att man skulle så här, och liksom inte gå in och ta grejerna som var där. Nej, jag tycker det är bra. Det finns ju någon slags logik i det. Kanske inte funkar jämt dock. Är det stor sileshår du menar? Nej.
Bandit med Icona Pop i morgonpasset i P3 med Nor, Hanna och David. Hej. Hej. Och entusiastiskt, ja, så skrek Nor ut att jag har hittat en artikel. Oh, nu känner jag har jag lyft den för den laddades lite för mycket. Okay, ja, men då drar vi ner det. Då gör vi så att Nor, du har ju aldrig kommit med någon riktigt bra artikel egentligen. Skulle du vilja fortsätta på det spåret? What the fuck? Det är väl att sänka i alla fall. Jättebra. Ja. Så får du välja något läge, ja, där som du ska. Ja, okej. Bästa drivmedlet, Nor. Alltså, men okej, okay, lyssna på den här rubriken då. Och säg om inte det är ganska kul ändå. Mm. Kines sålde fransk luft på burk. Pris cirka 5600 kronor. Ja, jo, det cirka 5600 kronor. Ja, det kan ha varit 5600. Okay. Alltså, jag tror att de har lite svårt med valutaväxlingen där, okay, från kinesiska till svenska. Det är roligt. Det är en rolig rubrik. Ska du ta resten? Ja. Det var en, nej, det är inte roligt så här. Det jag tänkte var liksom skitsamma då. Nej, men han har samlat in lite luft i Frankrike. Han var i Provence och så fångade han luften där i en vanlig glasburk. Tycker det är bra. Han står och håller upp den här stolt. Ja, men vadå, det är väl inget konstigt. I Härnösand säljer de Härnösand i såna här små burkar. Ska man inte kunna sälja fransk luft i Kina då, eller? Jag tycker det är helt logiskt. Det är en konstnär med liksom tanke på den förorenade luften och hej och så. Men det är mer att det står, alltså det, när han står så där, så tänker jag på min bror när han alltså kunde fisa i burkar och sen bara kasta på den liksom. Eller fisa i handen. Det blir en sån liksom. Ja. Luft på burk. Ja, gud, men jag vet inte riktigt vad man ska göra med den, men det vet jag inte vad man ska göra med Härnösand heller. Nej, jag tror bara att det är en eller ska man ha den på liksom bardisken hemma? Om man nu har en bar. Men ska man ha den heter på bardisk? Ja, men eller så kan man ha den på sin guld fåtölj i guld hemma. Ja. Kan man ju också ha den på. Börja sälja luft från olika. Jag tror att det bara är en som en sån här vad heter det? Vad fan heter? Jag har glömt det är saker man ställer som inte har något funktionsvärde men estetiskt värde. Ja, exakt. Prydnad. Prydnad. Ja. Tack. Ett sånt bord. Prydnadsbordet. Okej, okay, det är många som hör av sig om vad det är med de här klibbväxterna. Mm. Är det? Kan det vara snärjmåra? Jag måste se bild. Ja, men googla upp det då. Jesper, det är förmodligen snärjmåra som Nor menar. Det skriver även Karol. Det roliga var den du visar mig är typ en sån jättefarlig som äter kött. Mm-hmm. Ja, nej, men, jo, men kan du mena en sån här som växer på väggar och sånt? Vad heter det? Här har vi fått... Vad heter det? Hur det finns mycket som växer på väggar. Humle kan det ju men vara det, kanske. Men är det klibbigt? Ja, om man river ner det så känns det klibbigt på händerna sen. För okay, det har jag hjälpt morfar med att riva ner humlen. Fick vi göra varje år. Asså, men humlen var annat. Du när du var liten. Exakt la fan cykel i taggbuske och höll på att hjälpa morfar. Ja, det var mycket... I just cherry pick det som låter bra utåt ifrån mitt liv. Förlåt, vad hette växten nu, klibbväxten? Snärjmåra. Jag missade lite för jag var så... Titta, det är snärjmåra. Vad kul. Jag älskar lyssnarna. Det är snärjmåra. Okej. Okay. Jag missade lite vad du sa om den för jag höll på att googla samtidigt som du pratade. Ni hade den på er koja. Mm. Ja. Vi som en liksom fälla så här. Om ni försöker ta er in här, då blir ni snärjade av den här snärjmåran. Och då så skulle de då eventuellt då liksom fly. Nej, vi tar inte grejerna som ligger här inne, de här fina sakerna som barnen ställt upp, utan vi flyr. Okej. Okay. Ja, för att de inte vill bli klibbiga. Ja. Ja. Ja, men det är ju bra. Det är väl exakt det man inte vill bli, klibbig. Ja, det är i alla fall värre än att vara blöt, varm eller kall, kan jag tycka. Ja, det är det. Klibbigast är värst av alla dem. Jag tycker de var blöt. All right.
La Belle Époque med Kent i morgonpasset till P3. Och vi får höra från producenten att 2017 så kommer det vara förarlösa bilar som åker runt. Och jag vet inte riktigt hur mycket det ligger i det. Vi vet ju att det finns förarlösa tunnelbanor och sånt där. Och människor. Tunnelbanor, tunnelbanetåg, va? Eller det blir ju konstigt om det är en ni fattar. Ja, jo, men det har jag hört att de ska göra i Uppsala såna här små. Har de inte redan det i Paris? De har det i Japan och Paris och Dubai. Ja, ja, men har de det klar, i Sverige? De har det i Dubai. Nej, inte i Sverige. Och då räknas det inte, menar du? Eller nej, för mig räknas det inte då. Nej, men så här, alltså, det är ju kul eftersom Uppsala är min hemstad och man är föregångare då i just det här. Mm. Man måste hitta de små sakerna när man inte, när det inte finns de stora. Och då skulle det tydligen vara som små bås eller hytter som man hoppar in i som åker på. Jag vet väldigt lite om det. Är lustigt, för det är ingen alls, eftersom det är ingen som åker och ingen som kör. Så blir det ju liksom bara en tom vagn som åker runt. Men där är vi föregångare i Uppsala. Ja, tomma förarlösa vagnar som åker runt. Ja, men jag tror att det är något som ska hänga. Nu har du skickat en artikel här. Här är bilen som kör utan förare. Och så är det bild på någon som sitter och inte håller i ratten. Snart tänker bilmärke börja testa. Det var världens enklaste liksom, skoj bara. Ja, det var håll inte i ratten. Ja, vi har det. Då så. Nej, vet du vad? Jag tycker att det går inte att toppa mer än så. Plus att jag låter och spela. Jag måste äta en smörgås. Ja, men nej. Ni gjorde ju det nyss. Dricka kaffe, jag gör det. Med en, Find You med Zed och Matthew Koma och Miriam Brandt.
i morgonpasset i P3. Sen så är det ju också så att det finns några önskelåtar kvar från Musikhjälpen som inte hans spelas under Musikhjälpen. Det här är ett exempel på det. Ny bil med Lilla Namo. Vi måste tyvärr, eller inte tyvärr, vi lämnar plats åt P3 Nyheter. Ekot. Det är Dilan som du hör i Tankesmedjan i P3. Måndag till torsdag efter klockan 16. Men nu blir det Eko-nyheter. Klockan är 9, här är Ekot. Moderatledaren och statsministern Fredrik Reinfeldt tror inte att valet är förlorat trots det kärva opinionsläget. I Ekots lördagsintervju idag säger han att de rödgröna partiernas övertag beror på att de ännu inte har behövt ge besked i tunga frågor. Lördagsintervjun sänds i P1 fem minuter i ett. I USA har Vita huset meddelat att Irans nyutnämnde FN-ambassadör inte kommer att få visum till USA där ju FN-högkvarteret ligger. Det här är mycket ovanligt beslut och hotar den senaste tidens islossning mellan Iran och USA. Ja, Vita huset har nu formellt informerat Iran att Hamid Abutalebi inte kommer att få det visum han behöver för att kunna ta plats som Irans nya sändebud vid FN-högkvarteret här i New York. Orsaken är över 30 år gammal men högst levande i USA. Abutalebi hade en roll som tolk för den grupp som i november 1979 tog 52 amerikaner som gisslan på USAs ambassad i Teheran, och han betraktas därför som terrorist och som ett direkt hot mot USAs nationella säkerhet. Eftersom USA rent fysiskt är värdland för FN är kraven mycket höga på att ge visum till snart sagt alla enskilda länders FN-representanter, och det är extremt ovanligt att USA säger blankt nej. Beskedet togs emot med stor ilska i Teheran, som hävdar att USA bryter mot internationell lag och mot FN-ländernas suveräna rätt att utse sina egna representanter.
Beslutet riskerar de känsliga förhandlingar som pågår mellan Teheran och omvärlden om landets kärnenergiprogram. Agneta Furvik i New York. När Tysklands förbundskansler Angela Merkel gjorde ett kort besök i Grekland igår utlovade hon fortsatt fullt ekonomiskt stöd, förutsatt att Grekland fortsätter med sina reformer. Vi ser att Grekland har uppfyllt sina åtaganden, sa Merkel. Stora delar av Aten var avspärrade under Merkels besök och utanför avspärrningarna pågick det demonstrationer eftersom många greker tycker att Merkel har huvudansvaret för de pågående åtstramningarna. Alla länderna i G7-gruppen kommer att ge sitt stöd till utökade sanktioner mot Ryssland om krisen i Ukraina trappas upp. Detta enligt USA:s finansminister Jack Lew, som har haft ett möte med representanter för de 7 länderna under det pågående IMF-mötet i Washington. USA införde igår sanktioner mot 7 av ledarna på Krim. Och så vädret blir under dagen mulnande i hela landet och nu först soldis i de östra delarna. I eftermiddag och ikväll rör sig ett nederbördsområde österut med regn i Götaland, Svealand och södra Norrland och i fjällen blöt snö. Norra Norrland får snöfall i fjällen. Längre österut blir det istället blöt snö eller regn. Barbro Nordvall med Ekot. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.